Kök. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Gul. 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 Färg. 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 Bok. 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 Tand. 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 Runt. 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 Leende. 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 Behöver. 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 Hata. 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 Kök. Kök. Känna till. Känna till. Gul. Gul. Färg. Färg. Bok. Bok. Tand. Tand. Runt. Runt. Leende. Leende. Behöver. Behöver. Hata. Hata. Cykel. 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 Ful. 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 Sur. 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 Döda. Döda. Döda.
Döda. Känna. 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 Ris. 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 Tärningar. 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 Tror. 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 Gråa. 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 Kort. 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 Cykel. Cykel. Ful. Ful. Sur. Sur. Döda. Döda. Känna. Känna. Ris. Ris. Tärningar. Tärningar. Tror. Tror. Gråa. Gråa. Kort. Kort. Kall. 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 Väder. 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 Bära. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Lång. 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 Smutsig. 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 Hatt. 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 Dröm. Dröm.
Dröm. Dröm. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Middag. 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 Kall. Kall. Väder. Väder. Bära. Bära. Tvärs över. Tvärs över. Lång. Lång. Smutsig. Smutsig. Hatt. Hatt. Dröm. Dröm. Stanna kvar. Stanna kvar. Middag. Middag. Molning. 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 Tillbaka. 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 Äta. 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 Dyr. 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 Dryck. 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 Mor. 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 Fot. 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 Av. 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 Nacke. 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 Gråta. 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 Molning. Molning. Tillbaka. Tillbaka. Äta.
Äta. Dyr. Dyr. Dryck. Dryck. Mor. Mor. Fot. Fot. Av. Av. Nacke. Nacke. Gråta. Gråta. Skrika. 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 Bakom. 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 Kyckling. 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 Besök. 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 Mus. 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 Sova. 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 Simma. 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 Stol. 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 Klocka. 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 Tryck. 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 Skrika. Skrika. Bakom. Bakom. Kyckling. Kyckling. Besök. Besök. Mus. Mus. Sova. Sova. Simma. Simma. Stol. Stol. Klocka. Klocka. Tryck. Tryck.
Söt. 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 Groda. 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 Suddgummi. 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 Silt. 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 Frukost. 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 Prata. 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 Mun. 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 Näsa. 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 Resten. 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 Köpa. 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 Söt. Söt. Groda. Groda. Suddgummi. Suddgummi. Sylt. Sylt. Frukost. Frukost. Prata. Prata. Mun. Mun. Näsa. Näsa. Resten. Resten. Köpa. Köpa. Skön. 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 Polis. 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 Träffa. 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 Sax. Sax. Sax.
sax vegetabiliska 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 höger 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 komma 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 klassrum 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 växa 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 punkt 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 skön skön polis polis träffa träffa sax sax vegetabiliska vegetabiliska höger höger komma komma klassrum klassrum växa växa punkt punkt fylla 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 i i i i dansa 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 sväng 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 bra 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 ring upp ring upp ring upp ring upp bära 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 arbete arbete
Arbete. Arbete. Lejon. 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 Våt. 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 Fylla. Fylla. I. I. Dansa. Dansa. Sväng. Sväng. Bra. Bra. Ring upp. Ring upp. Bära. Bära. Arbete. Arbete. Lejon. Lejon. Våt. Våt. Väska. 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 Dotter. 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 Kärlek. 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 Elefant. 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 Penna. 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 Byxor. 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 Spela. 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 Skrivbord. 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 Valp. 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 Låg. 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 Väska. Väska. Dotter. Dotter. Kärlek.
Kärlek. Elefant. Elefant. Penna. Penna. Byxor. Byxor. Spela. Spela. Skrivbord. Skrivbord. Valp. Valp. Låg. Låg. Räv. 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 Leva. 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 Myra. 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 Studie. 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 Flytta. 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 Hoppas. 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 Sjuk. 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 Familj. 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 Snabbt. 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 Lim. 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 Räv. Räv. Leva. Leva. Myra. Myra. Studie. Studie. Flytta. Flytta. Hoppas. Hoppas. Sjuk. Sjuk. Familj. Familj. Snabbt. Snabbt. Lim. Lim.
Farbror. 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 Så. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Djur. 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 Bröd. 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 Farfar. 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 Växla. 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 Rör. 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 Tumme. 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 Passera. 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 Farbror. Farbror. Så. Så. Koka upp. Koka upp. Djur. Djur. Bröd. Bröd. Farfar. Farfar. Växla. Växla. Rör. Rör. Tumme. Tumme. Passera. Passera. Stor. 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 Kropp. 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 Ensam. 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 Go. Go. Go.
Go. Stark. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Grön. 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 Ut. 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 Armbåge. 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 Post. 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 Stor. Stor. Kropp. Kropp. Ensam. Ensam. Gå. Gå. Stark. Stark. Ha kvar. Ha kvar. Grön. Grön. Ut. Ut. Armbåge. Armbåge. Post. Post. Bakåt. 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 Kanin. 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 Ledsen. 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 Jacka. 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 Får. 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 Socker. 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 Sluta. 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 Ben. Ben.
Ben. Ben. Arm. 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 Sitta. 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 Bakåt. Bakåt. Kanin. Kanin. Ledsen. Ledsen. Jacka. Jacka. Får. Får. Socker. Socker. Sluta. Sluta. Ben. Ben. Arm. Arm. Sitta. Sitta. Skicka. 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 Peppar. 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 Ung. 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 Kör. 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 Borsta. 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 Delfin. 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 Falla. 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 Dörr. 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 Kock. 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 Mjölk. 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 Skicka. Skicka. Peppar. Peppar. Ung.
ung kör kör borsta borsta delfin delfin falla falla dörr dörr kock kock mjölk mjölk mormor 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 svag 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 oroa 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 vita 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 blåsa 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 tycka om tycka om tycka om tycka om trevlig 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 kontrollera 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 get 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 knä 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 mormor mormor svag svag oroa oroa vita vita blåsa blåsa tycka om trevlig trevlig kontrollera kontrollera get get knä knä
Tå. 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 Förstå. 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 Säker. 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 Ha. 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 Lycklig. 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 Fotboll. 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 Ljuv. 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 Sätta. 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 Kläder. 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 Rena. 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 Tå. Tå. Förstå. Förstå. Säker. Säker. Ha. Ha. Lycklig. Lycklig. Fotboll. Fotboll. Ljuv. Ljuv. Sätta. Sätta. Kläder. Kläder. Rena. Rena. Fröken. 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 Hoppa. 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 Tvätta. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av.
Använda sig av. Gå. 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 Små. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Nu. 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 Sjuksköterska. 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 Björn. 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 Fröken. Fröken. Hoppa. Hoppa. Tvätta. Tvätta. Använda sig av. Använda sig av. Gå. Gå. Små. Små. Lära sig. Lära sig. Nu. Nu. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Björn. Björn. Mat. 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 Mage. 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 Tala. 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 Hjälp. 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 Se. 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 Närvarande. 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 Läkare. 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 Göra. Göra.
Göra. Göra. Håll. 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 Golv. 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 Mat. Mat. Mage. Mage. Tala. Tala. Hjälp. Hjälp. Se. Se. Närvarande. Närvarande. Läkare. Läkare. Göra. Göra. Håll. Håll. Golv. Golv. Bra. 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 Salt. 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 Igen. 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 Svår. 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 Tallrik. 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 Svart. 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 Moster. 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 Lätt. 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 Ursäkt. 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 Låna. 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 Bra. Bra. Salt. Salt. Igen.
igen. Svår. Svår. Tallrik. Tallrik. Svart. Svart. Moster. Moster. Lätt. Lätt. Ursäkt. Ursäkt. Låna. Låna. Fråga. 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 Strumpor. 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 Rik. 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 Måla. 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 Vänta. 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 Baseball. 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 Avsluta. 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 Promenad. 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 Öra. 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 Lektion. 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 Fråga. Fråga. Strumpor. Strumpor. Rik. Rik. Måla. Måla. Vänta. Vänta. Baseball. Baseball. Avsluta. Avsluta. Promenad. Promenad. Öra. Öra. Lektion. Lektion.
Bröst. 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 Klocka. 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 Uppsättning. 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 Börja. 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 Blomma. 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 Skära. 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 Stövlar. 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 Orm. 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 Volleyboll. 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 Inbjudan. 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 Bröst. Bröst. Klocka. Klocka. Uppsättning. Uppsättning. Börja. Börja. Blomma. Blomma. Skära. Skära. Stövlar. Stövlar. Orm. Orm. Volleyboll. Volleyboll. Inbjudan. Inbjudan. Jobb. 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 Linjal. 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 Efter. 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 Stänga. Stänga. Stänga.
Stänga. Katt. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Kniv. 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 Hitta. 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 Lilla. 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 Springa. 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 Jobb. Jobb. Linjal. Linjal. Efter. Efter. Stänga. Stänga. Katt. Katt. Skaffa sig. Skaffa sig. Kniv. Kniv. Hitta. Hitta. Lilla. Lilla. Springa. Springa. Gammal. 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 Mycket. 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 Ringa. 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 Öga. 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 När. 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 Arg. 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 Häst. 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 Känsla. Känsla.
Känsla. Känsla. Fattig. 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 Varm. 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 Gammal. Gammal. Mycket. Mycket. Ringa. Ringa. Öga. Öga. När. När. Arg. Arg. Häst. Häst. Känsla. Känsla. Fattig. Fattig. Varm. Varm. Fånga. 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 Gruta. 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 Hård. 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 Dålig. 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 Ge. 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 Dra. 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 Studerande. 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 Gris. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Dö. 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 Fånga. Fånga. Gruta. Gruta. Hård.
Hård. Dålig. Dålig. Ge. Ge. Dra. Dra. Studerande. Studerande. Gris. Gris. Njut av. Njut av. Dö. Dö. Fläsk. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Följ. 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 Ansikte. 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 Hungrig. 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 Axel. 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 Lärare. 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 Skjorta. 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 Dun. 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 Godis. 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 Fläsk. Fläsk. Ha sönder. Ha sönder. Följ. Följ. Ansikte. Ansikte. Hungrig. Hungrig. Axel. Axel. Lärare. Lärare. Skjorta. Skjorta. Dun. Dun. Godis. Godis.
Billig. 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 Långsam. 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 Nötkött. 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 Stå. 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 Lyssna. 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 Värma. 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 Sjunga. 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 Kjol. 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 Både. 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 Vår. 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 Billig. Billig. Långsam. Långsam. Nötkött. Nötkött. Stå. Stå. Lyssna. Lyssna. Värma. Värma. Sjunga. Sjunga. Kjol. Kjol. Både. Både. Vår. Vår. Brun. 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 Tandläkare. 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 Öppna. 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 Lära. Lära. Lära.
Lära. Steka. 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 Läsa. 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 Brorsan. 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 Flyga. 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 Anlända. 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 Säga. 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 Brun. Brun. Tandläkare. Tandläkare. Öppna. Öppna. Lära. Lära. Steka. Steka. Läsa. Läsa. Brorsan. Brorsan. Flyga. Flyga. Anlända. Anlända. Säga. Säga. Baka. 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 Slips. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Torr. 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 Hacka. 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 Start. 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 Häftigt. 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 Vän. Vän.
Vän. Vän. Förlåt. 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 Blå. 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 Baka. Baka. Slips. Slips. Kolla på. Kolla på. Torr. Torr. Hacka. Hacka. Start. Start. Häftigt. Häftigt. Vän. Vän. Förlåt. Förlåt. Blå. Blå. Snabb. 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 Vatten. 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 Betala. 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 Gaffel. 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 Fisk. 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 Sälja. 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 Ägg. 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 Hög. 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 Vilja. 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 Ner. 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 Snabb. Snabb. Vatten. Vatten. Betala.
Betala. Gaffel. Gaffel. Fisk. Fisk. Sälja. Sälja. Ägg. Ägg. Hög. Hög. Vilja. Vilja. Ner. Ner. Blåsigt. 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 Potatis. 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 Prova. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Törstig. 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 Skriva. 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 Hund. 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 Tacka. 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 Tidigt. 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 Anka. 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 Blåsigt. Blåsigt. Potatis. Potatis. Prova. Prova. Ha på sig. Ha på sig. Törstig. Törstig. Skriva. Skriva. Hund. Hund. Tacka. Tacka. Tidigt. Tidigt. Anka. Anka.
Runda. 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 Tå. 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 Frånvarande. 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 Beröm. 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 Räkna. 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 Röd. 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 Smörgås. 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 Tjock. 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 Caps. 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 Skratt. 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 Runda. Runda. Tå. Tå. Frånvarande. Frånvarande. Beröm. Beröm. Räkna. Räkna. Röd. Röd. Smörgås. Smörgås. Tjock. Tjock. Caps. Caps. Skratt. Skratt.